Hur mycket invandring tål Sverige? Låt mig först som sist erkänna att denna film kommer att andas en del förakt mot företrädarna för 7 av 8 riksdagspartier. Varför föraktar jag Stefan Löfven, Fredrik Reinfeldt, Åsa Romson, Jan Björklund, Jonas Sjöstedt, Annie Lööf och Göran Hägglund? Svar: inte ens när de har facit i handen är de redo att ta lärdom. Trots att integrationen av fjärrinvandrade sedan decennier har varit ett stort misslyckande, insisterar de. Den hittills förda invandringspolitiken ska fortsätta. En redan massiv fjärrinvandring ska bli än massivare. Och hur svarade de på den fråga som ställdes i TV-programmet? Döm själva. Hur mycket invandring tål Sverige? Inbördeskriget i Syrien har lett till en ny stor flyktingström till Sverige, samtidigt som anhöriginvandringen ökar framförallt från Somalia. Migrationsverket räknar med att 40 000 nyanlända kommer att få uppehållstillstånd i Sverige i år. Det är dubbelt så många som förra året. Jan Björklund. Får jag berätta om Hibo? Hon är 12 år, eller hon var 12 år när det här inträffade. Hon skulle gå till skolan i Mogadishu. Hon hade sin storebror med sig. De blev beskjutna. Brodern dog inför ögonen på Hibo. Hibos eget ben fick amputeras efteråt för hon blev skottskadad. Hibo bor i Sverige idag. Hon kom hit som ensamkommande flyktingbarn. Med din politik hade hon aldrig fått komma hit. Hon hade kastats ut. Jag är stolt över att Sverige är ett land med medmänsklighet, Jimmy Åkesson. Jag tycker att det är viktigt att vi ser att medmänskligheten i Sverige, den bär vi tillsammans. Så nu är det inte särskilt många kommuner som idag inte har avtal med Migrationsverket, men det finns en del. Och jag tycker att det är rimligt att när vi tar emot ensamkommande flyktingbarn som den som Jan Björklund pratade om från Somalia, vi ser andra hemska bilder där det är självklart att vi ska vara med och ge tryggt hem. Både till barn och till de som är skyddsbehövande. Och då behöver vi sprida det och se till att det är en uppgift i alla kommuner, att man åtminstone inte kan säga nej till det. Men klarar Sverige att ta emot alla dessa människor som nu är på väg hit? Ja, alltså fortsätter vi i gammal omhändertagande filosofi, då kommer vi få fördjupade konflikter och sprickor i Sverige som Jimmy Åkesson kommer att utnyttja. Vad då utnyttja? Är det inte just därför vi har politiska partier? Att de ska se problem i samhället och bilda opinion mot missförhållanden? Att de ska anvisa lösningar och försöka vinna stöd för sina förslag? Som kommer att utnyttja. Vad tänker du då på? Ja, därför att det finns i folkdjupet diskussioner om att grupper kommer hit som inte arbetar och lever på bidrag. Varför dessa diskussioner i folkdjupet? Jo, därför att det faktiskt kommer en hel del utlänningar till Sverige som lever på bidrag. Detta gäller inte så mycket invandrare från övriga Europa eller andra västländer, men däremot invandrare från Afrika och västra Asien. Just de områden som dominerar i den aktuella invandringen. Och vi behöver för framtiden fler som jobbar. Därför är arbetskraftsinvandringen bra. Under två förutsättningar kan arbetskraftsinvandring kanske vara bra. A. Man kommer faktiskt i arbete och gör insatser som vårt samhälle behöver. B. Detta sker utan att svenskar diskrimineras och trängs bort från arbetsmarknaden. Men har det fungerat så i praktiken? Därför är det bra att hjälpa de som kommer som asylsökande in i arbetsmarknaden, och de måste få vårt stöd. De ska inte få annat stöd än vad svenskar får. Som det nu fungerar prioriteras invandrare på olika sätt, vilket gör att svenskar diskrimineras negativt på arbetsmarknaden. Mohammed ska ha jobbet, som Mona Sahlin uttryckte saken. Stefan Löfven. Vi ska ha en generös flyktingpolitik. Generös flyktingpolitik i Sverige. Det är viktigt för oss att visa den medmänskligheten. De människor som har såna stora behov. Av dem som fått putt i Sverige genom asylinstitutionen har den stora majoriteten saknat skyddsbehov. Så har det varit i snart 3 decennier.
Det är vanligt att man återvänder på semester till det land man flytt ifrån så snart man fått sitt svenska putt. Bedrägerier är vanliga. Om detta har Merit Wager länge rapporterat på sin blogg för dem som vill veta. Men jag vill säga en sak till dig, Jimmie Åkesson. Det är för att du verkar bygga hela din politik på detta. Jag respekterar dig som medmänniska. Och jag gör det därför att jag har en övertygelse om människors lika värde. Och den sträcker sig också så att alla människor därför ska också ha rätt till frihet och en trygghet. Vi ska inte ha vi och dem i Sverige. Här finns bara vi. Att det som Jimmie Åkesson säger här är omänskligt. Det hans politik bygger på det är att människor ska skickas tillbaka till tortyr, till exempel. Som sagt, läs Merit Wagers blogg och vad olika miggor där skriver inifrån Migrationsverket. Till krig som pågår fullskaligt. Och varför pågår dessa krig? Som regel är det USA och NATO som ligger bakom. Vad gäller Afghanistan motsatte sig Vänsterpartiet svenskt deltagande i detta krig. Vad gäller Libyen stödde Vänsterpartiet det svenska deltagandet. Vad gäller Syrien och USA-stödet till rebellerna har inga protester hörts från något svenskt riksdagsparti. Och du pratar om människor som om de bara var liksom en belastning. Som de var liksom en minus i en kalkyl. Men det här, alltså mänsklighet kan man liksom inte mäta på det sättet. Den nuvarande politiken betingar ett pris som några tvingas betala. Det priset är inte bara ekonomiskt. Det omfattar även otrygghet i offentliga utrymmen, sämre skola, bostadsbrist och olika orättvisor. Det som drabbas i dagens skola blir inte minst svenska arbetarbarn. I andra änden finns individer som tjänar stora pengar på hanteringen. Man kan tala om ett invandringspolitiskt intressekomplex. Så kommer de att vara en oerhörd tillgång för Sverige. Vi ska vara rädda om den här vårt medmänsklighet i Sverige. Jag kan skriva under på varje ord av det som Stefan Löfven sa nu. Jimmie Åkessons problem är ju när han vänder det här mot oss som tycker att Sverige ska vara en fristad för människor som flyr undan krig och förföljelse. Så säger han, men vad gör ni för alla de som inte kommer hit? Ja, sanningen är att vi måste hjälpa de som knackar på vår dörr och göra insatser för... Av dem som nu söker asyl i Sverige borde de flesta ha gjort det på närmare håll. Skydd ska ges i närmaste land som undertecknat FNs flyktingkonvention. Så var tanken med denna konvention när den antogs 1951. Det där med att resa till andra sidan jordklotet är ett senare påfund. Både resor och dörrknackande organiseras av kriminella nätverk med profitmotiv. Den lilla flicka som Jan berättar om var en flicka som sannolikt har förlorat sina föräldrar och sin bror. Det är en människa. Det kunde ha varit du eller jag. Vi behöver se människan i det här sammanhanget. Och den politik som du står för svär ganska rejält mot det som har varit den svenska traditionen av öppenhet och att ta intryck från andra. Ja, och den traditionen som Göran Hägglund talar om har ju skapat väldigt stora problem. Och sen måste man lösa dem genom ännu fler miljarder på olika integrationsprojekt som inte heller fungerar. Ja, det här blir ju väldigt tydligt, det Jimmie Åkesson säger, för att Jimmie Åkesson lägger all skuld på invandrare. Nej, ansvaret för den förda politiken ligger inte hos invandrarna. Den ligger hos Annie Lööf, Centerpartiet och alla de övriga inom sjuklövern. Man ska stänga dörren mot de som vill komma hit, som vill fly från lemlästning, våldtäkter, krig och förtryck. Dessutom så... En innebörd av den förda politiken har blivit fysisk otrygghet i vårt land. På många orter kan man tala om ett lågintensivt krig mot det svenska samhället med bränder och angrepp på räddningspersonal.
Ingen företrädare för sjuklövern kan sägas ha svarat på programledarnas fråga om hur mycket invandring Sverige tål. Efter programmet uppstod en livlig mediedebatt om rätten att överhuvudtaget ställa en sådan fråga. Politiskt korrekta kolumnister var överens. Nej, så får man inte fråga. TV-frågan förutsätter ju att det finns problem till följd av hittillsvarande invandring och att en gräns kan finnas för vårt lands mottagningskapacitet. Aja, aja.